behöver gå och sörja och på bekymmer dra. Nej, nu så ska vi börja med solskensångarna. Varför går du bara och verkar arg och sur? Nej, släpp det loss och följ med oss och sjung i munter dur. Öppna ditt fönster, släpp in lite sol. Glöm det snö som föll i fjol. Tänk på rosor och viol. Lätta ditt sinne och ta livet knappt, så får du lyckan segerfatt. Låt dig sorg och bekymmer få trycka dig, utan ta några blommor och stycka dig. Och ta och öppna ditt fönster, släpp in lite solsken en minut och titta ut. Fönster är en melodi av kapellmästaren Sune Valdemir och blir en slager med Viggerskvartetten, vars pianist är just Sune Valdemir. Textförfattare är Börje Larsson, som också skriver revyer och filmmanus tillsammans med Åke Söderblom. Världsmästaren i tungviktsboxning, italienaren Primo Carnera, blir av med titeln. Carnera är boxningshistoriens till formatet största mästare, 2 meter lång och 120 kilo tung. Han har varit världsmästare i precis ett år när han i juni möter amerikanen Max Baer. Det blir en märklig match. I 11:e ronden blir Carnera nedslagen 11 gånger innan domaren bryter matchen.